Vill du lära dig ett trick för att ta bort brus i dina bilder? Vad bra! för Jag tänkte visa ett användningsområde för den gömda och glömda funktionen Stapling. Stapling, eller Stacking som det heter på engelska, dök upp i Photoshop CS3 när Adobe gjorde två olika versioner av Photoshop, vanliga och extended. Extended hade lite extra funktionalitet, 3D-funktioner, mätverktyg för till exempel arkitekter också lite verktyg för vetenskapliga syften som medicinteknik, kriminalteknik och astrofotografi. Det är det sistnämnda jag ska titta lite närmare på, för det är det som är stapling. Jag kanske också ska påpeka att sedan C6 finns det ingen extended. Då flyttade funktionerna över i vanliga Photoshop och lever en liten undangömd tillvaro långt ner i en meny. Vad behöver du då? Jo, en serie bilder med samma motiv som inte rör på sig. Så detta funkar bäst på till exempel stilleben. Själv har jag fotat sju bilder på mina nycklar, handhållet med min telefon. Jag hoppar in i Photoshop direkt och sätter igång. Det första jag ska göra är att ladda in alla bilderna så att de hamnar i egna lager i samma dokument. Det kan man göra genom att gå till Arkiv Skript, Läs in filer i stapel. Sen väljer jag Bläddra. Markerar alla bilderna. Ser till att försöka justera källbilder och skapa smartobjekt urkryssat och trycker OK. Så, nu har jag alla bilderna i samma dokument i varsitt lager. Om jag tar och zoomar in lite här, kan jag titta på bruset. Här syns det väldigt tydligt. Eh... Nu ska jag rätta till mina misstag. Ja, till skillnad från hockeylaget på nyckeln där så kan jag göra det. Detta fotade jag med handhållet med min mobil så det kan skilja lite mellan bilderna. De har flyttat lite på sig. Men det kan jag ordna. Så jag tar och markerar nere i lagret, håller in en shift och klickar på det övre. Sen går jag till redigera, justera lager automatiskt. Låter Photoshop ta hand om allt automatiskt och trycker OK. Så, nu är bilderna korrigerade och ligger på samma ställe. För att stapling ska fungera så måste jag göra om de här lagren nu till ett smart objekt. Det gör jag genom att gå till Lager smart object, konvertera till smart objekt, objekt. till till att Det som händer nu är att Photoshop slår ihop alla lagren till ett enda lager i mitt händer dokument. Men om jag dubbelklickar här så finns fortfarande alla lagerna kvar i ett gömt dokument, som vi inte behöver titta mer på. Men bara så du vet att de finns där. Nu har jag ett smart objekt, så då kan jag gå igen till Lager, smart objekt, Stapelläge och jag tänker välja Medel. Sen zoomar jag in igen. Lita skillnad här nu då. Om jag tar och backar. Före. Efter. Före. Efter. Fantastisk skillnad måste jag säga. Och det är utan att tappa något annat, utan det är bara bruset som har försvunnit. Vad är det som händer då egentligen? Jo, om jag tar och öppnar smarta objektet igen så jag får upp alla lagren här. Photoshop tar en specifik pixel nu gör jag är en stor pixel här, men, och Sen tittar den i varje lager här. Och räknar ut ett medelvärde av alla de här bilderna. Och Eftersom det bara är bruset som skiljer, motivet är ju detsamma, så kommer ju medelvärdet göra att det som är förändrat mellan bilderna kommer att försvinna. och Alltså får jag en bild utan brus. Om du tycker det är intressant kan du nu testa de andra stapellägena. Är du intresserad av matematik och statistik så vet du kanske att medianen är nära besläktat med medel. Så Det kan också ge ett bra resultat. Och Som du ser så blev det inte i det här fallet någon direkt skillnad mellan medel och median. Men det kan göra skillnad, så prova gärna. När du sedan är nöjd kan det vara bra att rastrera lagret så att du blir av med det smarta objektet. Det kan du göra genom att högerklicka och sen välja rasterera lager. Så, nu är bilden bara en bild. Det var allt för idag. Gå och hämta kameran, dra på jättehögt ISO och testa själv tycker jag.